Kolla bort. Nej, jag är helt right. Oh my god, vad gjorde jag? Hur läggs av oss med Sampe och välkomna till till en ny kompvideo. Idag kör vi med Hampus, Sapp och Adde. Tjena! Och, oj, just, vi har Bobsleg. Eller vad fan heter de? Tjena Bobsleg! Nej, jag vill ju ta Sappa en gång alltså. Vad ska han? Okej, han är från Polen. Nej, jag har fått. Samuel, du knivar med huset. Nej, du inte. Va? Prata inte sådär mycket du, Samuel, alltså. Jag orkar inte. Vad sa du? Va? Jag pratade inte mycket. Nej, jag sa till Arjen. Som ni kan se, min ping väldigt bra. Bra, Sapp. Jävla... Det var en av. Så vi får se hur det går. En av dessa. De på event. Nej. Och hans Nicky var han bättre än... En short. Min mus är helt vild, alltså. Ja, det blir jag. Blir det? Ja. Ändå, en är ganska low. En tryck, tror jag. Planta om. Ja. Där är en hoppis. Bra. Pistol gun, Hampus. En är hörnet där. En är på. Oh. Han är här, jag har hjälpt. Han är på plan 60 minus, 60. Ja, de är ja. En bra. Träffad också. Sista 60 minus, 60. Ja, nu har han träffat. Han är 1 HP. Han är inte där. Bra lir. Så ja, jag vet att det var ett tag sedan jag upp en kompvideo. Men, ni kanske hör det på mig, jag har blivit sjuk. Så det är lite tråkigt. Men... Det ska väl gå ändå. Alltså, du är typ inte ens varit sjuk. Nej, du är inte ens sjuk. Men jag sa ju det, jag har blivit sjuk. Jag säger inte direkt att jag har varit sjuk, eller då? Nej. Nej, men du är ju inte ens sjuk. Nej, men jag är... Den må runka till. Okej, vad kör vi? Stanna hemma. Jag kör B. Nej, och den där var... Min mus är ju jävligt bra. Fan, Adam, du började bild 3 gånger innan matchen. Ja, jag var tvungen att ha B. Det får visa att det är han som bestämmer. Jävla snygg. Okej, okay, det är B. Som jag är med dig, Is it B, mate? Okej, okay, va? Jag fick det. Så fuck you off, kan. Åh, shit, Samuel. En väntrum till Samuel, kolla min mus. 97 på en. Eller? Ja, 97. Kolla min mus. Ja, sista där inne. Yes. Alltså, jag är helt rätt. Jag tror jag byter till mitt 4G nu. Hur fan kan du ha för mycket ping? Jag vet inte. Ingen håller på med nätet. Så går den ifrån. Jag sitter där, alltså jag är kvar. Det är bara att videon kommer klippas kanske typ en sek. Men, Du lyssnar alltid lösa allt inte vara sånt. Vad sa du? Ja, då skulle jag lägga av ner videon om jag hade. Ja, men vad fan. Men alltså jag går ju be som. Men jag går med. Vad är grejen? Ja, wow, vad är laggar. Ja, de köper ju, vad fan. De måste fick platt. Ja, en är B. Min mus, kolla! Ja, Hampus mus fungerar. Kappa. En är toxic. Mitt. Ja, det är B. Ja, jag måste lämna mig. B. Toxic. Samuel, rotta B. Det är en mid. Ja, fast nu är det mid B. Men vi säger varandra. Ja, du kan ta den mid. 84 minus. Ta den. Mid 84 minus. Va? Vad fan är det dumma det? Nu när det inte händer någonting så kommer jag byta internet, så... Ja, det är B helt enkelt. Nu går vi in game igen, och jag har bytt nät, och min ping är låg. Han visste att jag var där. Kör, det är nice. Hej, kom, kom av. Okay. En är main, två är main. En på lågen, två på lågen, tre på lågen. En på lågen, två på lågen, tre på lågen. Tre på lågen, fyra på lågen. Då är det smitt. Minus 99 på en. Tack, det är ju kört. Jag höjer på dig. Minus 39 på 3 pers. Alltså alla är minus 99. Kolla! Ska ni? Jävla mirakel. Vad gissar ni på? DB. Det här? Hallå. Men, vad fan ställa! Men! Nej! Fan, vågar du spela med den? Men din dildo! Så är det där, eller? Jag har väldigt mycket pengar. Så det är bra. Det är nice. Jag tror jag smutsar mina kretsar eller någonting. Alltså, vi pushar mitt. Nej.
Push jag köper flash och grejer. Jag tar smällen och köper flash. Let's go. Gör det. Jag pushar squeak istället. Men Hampus! Men jag känner att jag är en man. Jag nej jag skojar, jag vill vara precis. Cried of the white alltså. Boa. Åh, jag fick han! Fan. Han kom ut! Vilket gäng grabbar. Visa vad det står. Skitshot som han. Det är fan 3v3. Det är ändå grabbar. Är det ändå taget? Det ligger ett vapen där inne. Där raken. Nej, Kroit. Steps av. Nej, steps. Det är jag. Mm. Men han har världens sista reaction. Nej, nej, nej. Han är bra. Okej. Okay. Kolla. Han nice. Är grym. Vad har movement? Han är grym. Han är grym. Och jag har den. Shot och minus, bara. Tar. Tränar med en. Eller truck, truck. Reload up, please. En var quad, nöjdan. Bra. Akta, truck. Oj. Tyckte man hade split dem. Det var Adrians. Mm-hmm. Du har inte så mycket dangers kittade, kom ihåg. Jag vet. Vinner inte. Han är här. Nej, det är han inte. Det är bra, alltså vi dör fan 5 pers. Jag kommer att överleva också. Så. Ja, det är avspräckt. Hur fan såg han här då? Jag såg skuggöven, eller? Jag såg också, jag tror. Lite. Jag såg inte honom alls. Eller jag skojar, jag såg honom fett mycket. Jag droppade en L4 som... Ja, gör det. Fan, skjur det. Där har vi boys. Jag har ingen kit nu. Nej, tack. Ja, ja. Och nu laggar inte jag heller. Nice, köp kit, Bob. Hallå, har du en gammal mus som eller? Mick. Mus som jag kan få Bob. Låna till. Ja, jag har skitmånga. Jag har typ 3 Logitech. Ja, jag vet, jag har ingen. Alltså legit. Du, jag har en har inte din farsa någon sån här jobbarmus eller vad? Nej, men den är asliten. Ja, okej, okay, han klickar med den smaken. 79 minus per. En in i B, en in i B. 28 minus en på. Jag har inte, jag missade. Jag har träffat här också, vad fan är det? Det lär komma fler på. Den är fan kladdig dock. Ja, en är träffad lite på. Ja, vänta, dödde du han som var low? Ja, nej, det gjorde du inte. En till low, eller? Ja, ja sista low. 79 minus bra. Adrian! Fint liv. Jag kunde inte ens se honom. Så den där pyrfan jag ser. Ja. Jag såg hans skugga. Ja, jag tar gärna dropp. Nej, det gör jag inte, eller? Nej, det gör jag inte. Jag tar gärna dropp. Green drop. Drop lite. Back here. Thank you. Uh-huh. Ja, jag vill gärna tillbaka till grubbor också. Det är inte så kul att vara ranka. Varför är jag LE alltså? Ja, alltså det går inte att ranka. Det är helt omöjligt. Hur många gånger är det som jag smakar. Hey, stanna på site, jag ska pusha squiggy. Såg ingen B. Jag failar min... Oj då, jag nöjde mig själv. Nice. Ja, jag går till A. Stanna B, bombret visat. Jag låter den komma in på sajtet, det är någon annan gång. Det är inte så jävla bra start som jag gör nu alltså. Det är B, om man går någonstans. Squeaky dörren öppen. Det är B, eller sh. Det är vi, det är ingen här. Ja, okej. Bomb ligger här. Nice. Är det eko eller? Ja, det är bulle. Just där. Vänt. C-sätten, alltså Crimson Wave, den är fan stött. Ja. 4-3, alltså det här är fan bra. Mm. Där har vi gått. 12-3. Tycker jag. Alltså jag har haft musik på i bakgrunden, spelar CS hela dagen då, alltså det funkar ju. Ja, man ska ha såhär låg. Ja, eller hur? Det är fan skönt. Och lite högre såhär musik, såhär ljud på CS. Ja. Det smakar som man. Jag ska pusha sprint så. Stanna på site. Yes. Åh, det kanske inte bästa smaken. Verkligen inte bästa smaken. En är squeaky. Jag är låg. Jag rotar. Nej, du behöver inte det. Åh, oh, fuck, om P där inne. Jävlar. En är squeaky också. Sapp står på bra ställe, du borde hjälpa honom. Och ni ser VP in, men...
flera main. Han tog mig när han var ut, alltså. Ska jag råtta eller? Ja, gör det. Fan i oddsen. Vänta, de råttar tillbaka till mid. Gör dem. Ja, det är två i A, men... till. Nej, jag backar. Jag dinkar en, 89. Dink till. Ja, där har ni. Oh my god. Alltså shit, hans reaktioner är inte bra alltså. Nej! Han har så jävla tur alltså. Han tog mig när han var vit. Ja, han dödade mig med. Ja, droppa någonting annat. Dropp. 90, okej, skjuts. Nej, fan, nu får jag... Kan jag gå istället alltså? Jag är sug och be. Ja, jag går om med dig då. Jag är inte riktigt sug och be, det är bara... Bättre på. Ja, precis, vi ska pusha... Eller Samme, vi ska pusha Squeaky. Ja, Sapp, du går be då. Yes. Ska vi göra det, Samme? Ja, visst. Eller, nej. Vet du vad vi gör? Vi boostar. Jag testade det förra gången och det gick fan inte bra. Här, kom. Vi kör boosten. Jag boostar dig då. Ja. Mycket B. Minst två. Den här bussen är så fucking bra. De går dit, vänt. Tror min är vänt. Ja, du kan gå B. De vann på A, varför går de? En är mid AWP. Flasha mid. Ja, det stod där. Fart. De är... Jag har inte så mycket skor. Flasha B. Ja, men gå bara B upp och jassa mig. En har ju. Nice. Jag bombade också här. Det var inte hur den målade lika cool längre. Hunden. Kan vänta rum. Ingen vänt. Vänta bara från boxen där. Tror du det för mig då? Fan. Fan. Nej. Nästa runda boostar jag igen. Ja, för de vet inte att jag har varit här. Åh, tja, det var du. Bra. Alltså, fan vad dåliga stats jag hade, helt sjukt. Och förra gamet... Du hade sånt där game som för... jag hade förra gamet. Ja, förra gamet var det tvärtom. Det var 30 för alla, 10 MVPs. Mm. Okej, där var det väl lite. Typ 8, 9 MVPs. Du hade, när hade 10 MVPs. Ja. Du hade typ 7 MVPs innan halvan. Jag spelar bara bra i sista gamet, då börjar jag spela bra typ. Egentligen borde jag köra med vår. Alltid när man räcker ska vi gå skubbing liksom. Jag smokar. Ja, jag lägger en smoke så här inne typ. Kan du smoka så? Ja, den är bra, den är bra. Vad ber du sig? Jag flashar av dig ifall de ska pusha. Hey, rush I think. Jag backar så. Ah, fuck. Fast. Ja, det där var lite... Ah, oh, fuck alltså. En squeaky. Sista main. Ah, oh, nej, jag dör. Oh, bra ändå, att det var fan lite konstigt när att de var så snabba. Ja, oh, jag fast, jag buggade fast på kanten. Kan du, droppa mig så... Vet du vad, jag drar en AV. Vart är du då? Skiter du. Ja. Tack. Jag håller fan main från typ med bil, tror jag. Eller? Vad sa du? Ska jag hålla main från bil? Jag ställer mig kvar. Det är så jävla riskigt. Ställ dig short i dem, då kan man hålla main. Ja, bil är så jävla konstigt. Bil är asbra, tycker jag. Ställ dig här. Ja, bil är bra, men det är smoker den blir ju körd. Vad är det så? Sorry. Vad gjorde jag? Jag backar CT så. En är AMI. Ja, ser. Där kör. Någon som håller mid eller? Han är död mid. Ja, alltså vår polare dog mid. Nej. Okej, det ser ut en massa flash på. Flash på B. Flash på? AWP är main. Okay. Jag vågar inte lika. Jag smokar. Hjälp. Jag måste ha hjälp. Jag smokar han hade. En är mid. Oh, wow. Ja, jag håller på att gå och se till mig. Ja, gör det. Jag måste nästan pika en main. Nej, jag smokade med. Tack. Alltså, så tog jag med en och smoke. En ut site, ut av site. Ja, de kommer vara. En kommer short också. Oh, wow, vad håller han där för? Fuck. Ja, oh, vi går fixit. Ja, en, de är inte här, så. Ingen är där. Skulle kunna save bara. Ja, gör det. Han var här i midsap. Kolla timing nu, ja. Ja. Alltså han håller den där vinkeln typ ett år alltså. Gå ut och ta honom. Gå ut och ta honom. Ta av förbi den.
syn. Jag såg honom först. Ska du köpa eller? Jag har ingen cash alltså. Bob droppar dig. Ja, Green Kill droppar mig something. Ta lite mjölk på det här. Thank you. Det är bäst för att det är 3% sa hon. Vad sa du? Det är bäst för att det är 3%. Vi ska pusha squeaky som hon. 3% vadå? Vi pushar squeaky som hon. Ja. Jag fick den där genom smoken. Most top. Hade de hört att vi pushar, chilla. Nej, nej, kom. Men det är så jävla störig alltså. Den är låg som fan. Låg som fan på boost. 27 minus under boost. Alltså, de är typ tre pers 3 minus 99 typ alltså, på riktigt, vid boost. Ja, det var, vad drog du på? Det funkar inte just nu. Men alltså, Warwick, vad drog du på? Nej, vad drog du på han? Hello Killer. Wow, alla är låga typ, alla är låga typ. Ja, det var drog du på Hello Killer. Vänta, vänta, tyst på honom. Snyggt, sista är låg tror jag. Ja, sista drog både jag och du en del på. Nu har jag ett svensk. Ta en AK. Det kändes som jag sköt typ 1000 skott på alla. Men nej! Ah, nej! Vafan, skit han. Du? Sorry. Det inte bara var två av pjäserna. Wow, jag kan inte köpa vapen. Köp faktiskt en kev och ställ dig typ över, alltså på... Gå upp på stegarna där och ställ dig över mig. Mm, nej. Jag kan stå kort om eller boosta mig. Ja. Så jävligt risky dock för dem, för sure. Ja men fan, det är värt. Ja, det får vi ta. Jag smokar. Smokar. Jag lägger flash uppe. Okej, det är vi. Är det? Ja. Rötta. Nej. Oh. Oj då. Bra, Bob. Snyggt. Bob designer, eller slide. Han täckte det. Hampus. Oj då. Det var jag är toppig grabbar. Jag är på side. Jag vågar inte gå där. Aj, behind. Bakom CT. CT! Men, vad fan? Han är under. Han står precis under mig. Eller en över. Står i... Han är träffad. What? CT också. CT. Grenade out. Han är ju över. Har du bomben? Defusing the bomb. Håll bra. Wow, lite tappe alltså. Det där var inte torskrunda alltså. What the fuck? Lägga med AWP'n först. Ja. På något sätt. Jag skulle ha eldat. Jag skulle ha eldat där uppe. Kom på det så. Droppa pistol så. Skitsamma. Hur kom han bakom ens? Hur kör han stack någonstans? Nej. Flash in off. Kom med honom. Hallå. Mid bar. Min, vänta. En eventrum. En är A. En event. De vet att vi är många här. En event. Ja, de är på B nu. Smoke in off. Flash in off. Nade in off. Stå bara där och baita dem. Jag baitar. En är squeaky, det vet jag. De är på B också. Nej, de ändrade det. En är på B-side. Vi ska försöka ta den här, ja. Tobbe smid. Tre träffar där, det är en gång. Två mid. Tinka där. Min 70. Nej, vi står bara där. Jag måste gå in här, jag kommer dö. En är 70 där, en är lagad. En var på B och två i mid. Och en var i garage. Eller mid. Det är så helt jävla CP alltså. Ja, de går på mycket eller kort då. Vad tror du, gul? Jag är mid. Gå bara för exit, stå där de måste komma ut. En är på en står i mid där. Boost. Oh! Jag tror du tog igenom väggen. Boost upp min sepp. Boost upp min sepp. Ta vapnet. Hampus har du. Ja, det är
Det är en till som är low. Försök spara Akon, för vi måste ha dubbelläcker tror jag. Ja, ja, ja. Vad är det? Kom nu Sepp. Han är 70. Nyx. Bra. Vi kan köpa, vi köper nästa, ni får droppa någonting. Nej! Fuck, vad jobbigt. Skitsamma. Jobbigt läge. Vi köper, ja, lätt. Ja. Jag är den som har dropp typ. Jag hade. Jag behöver ingen dropp, jag köper en sån här racker. Ja, oh, fuck. Jag fick en dropp. Nice, gubbar. Vill du ha en CZ då? Ja, visst. Jag kan gå istället. Nej, den på väg till jag, grabbar. Okej, samma. Du går. Fuck, min smoke failar på... Jag flashar min. De flashar också. Ja, jag vet. Nej, min smoke failar fan inte. Den här fan bra. Mitt short of the red. Two guys. Short. En molotov in B. Connector. Connector. De satsar på B, tror jag. Oj då, okej. Okay. En grabb där, sån. Ja, de satsar B. Ja, också. Han visste det, såg du? Jag blev liggad i luften. Vilken jävla pre-fire han dog. Jag hoppade här. Alltså, wow, vad han är bra! Sista du då? Han bakom dig, så. Nere, vänster. Ja, jag tror inte det bara är på. Ah, nice. Här nere ligger jag med mina 16 poäng. Okej, okay, vad ska vi göra? Vi skulle kunna rusha mid. Ja, vi kör det. Vi har typ aldrig kört det. Grabbar, kan ni vara tysta lite? Vi kör 3 mid och 2. 3 mid, 2 A. Vi kör... Bomben ska gå. Bomben ska gå. Busta med någon då, busta med grön. Grön. Ja, det är 2 här i middag så. Nej. Alltså, oh, varför just då? Busta mig. Flux där. Oj, vi tre, kolla, jag träffade han 3 gånger. Jag har inte sagt. Och jag beror bara 36 på honom. Ser bara klockbar. Så skojar hunden, då? Hunden fick jag så. Ja, det fick jag. Hunden Molly så läcklig. Sweden också. Alltså, kan vi göra det som jag sa nu? Då var det vi gjorde, fast vi... Inte. Nej, fast den här rundan borde vi inte göra det. Jo, det vi kan kommer bli slaktade. Det kan funka så jävla bra om 2 går A och 3 går mid. Så. Jag går sweet, grabb. Oh my god, ja, Hampus... Go mid. Go mid. Hampus, go squeaky. Go squeaky. Ja, men jag kan inte gå squeaky med Deagle. Jag kan inte gå squeaky med Deagle, alltså. Det är helt... Var pushat, typ. En död. En till död. Ja, fortsätt korta. Jag flashar ut. Alltså, hilding.se. Han är connector fan, vet han. Ja, han är minus 20. Ser ni, nu har du hela sajten. Gå med. Det är plantor för mig. Har ni vapen eller? Jag kommer inte picka, jag har vapen. Bra. Är ni ute på sajten? Just plantor för mig, just ha in med. Go in med. Ja. Jävlar vad han är kass alltså. En är låg, borta vid kar. Han är inte det. Men, båda på site. Oh! Skrämstaktiken X6. Skrämstaktiken! Den är ingen spänk. Fuck. Om du hade överlevt om du hade sprungit bakåt. Skrämstaktiken. Alltså den samiska skrämstaktiken alltså. Samiska. Ja, du. Jag går mid och håller mid så kan ni gå. Ja. För de kommer säkert pusha mid. Det här. Bussar mig.
Han börjar med en träff på mig. Skit i pushen! Sockerbit, sockerbit. Skit i pushen, skit i pushen! Döda! Ja, sockerbiten. Ganska läggadade, du kan ta honom. Squeaky pushad alltså. Ja, så. En pushad squeaky. Oj då, jävlar vad han är kastad, så det är helt sjukt. Rädda bobsteg alltså, rädda han. Kommer kvar, nu. Han pushar ut. Ja, sista low. Han var mid. Han har typ T-spawnet tror jag. Där sa han. Roller. Gå in i medien så. Ser du mina skott? Nej. Jag har förut framåt en wallbang här. Ja. Får ett fint vapen av mig som Lampus. Tack. Fuck vad jävla kuka så det är helt jävla sjukt. Kan du boosta mig? Boosta mig. Alltså den där hunden är så jävla bra. Nu har de avgivit. Han blev riktigt jävla bra på den här sidan. Ja. Ja, en är Samus. Alldeles livet för god. Oj jävlar! Men varför? Alltså han träffar alla skott. Han skjuter legit. Sandbags. Ja, Molle ja. Ja, alltså alla skott. Bra, bra. Fortsätt. Jag håller bakom. En är... Kör grabbar. Jag tänkte säga att ena döden. Jag hörde någon squeak. Ja, han har inte en molly kvar så. Ja, jag dödar molly, jag är nöjd. Ja, bra. Jag är inte nöjd, Adrian! Alltså. Säp är så jävla deprimerad. Ja. Jag vill gärna döda honom. Jag gör det fan. Jag ska vara någon annan dag. Nu är det nytt här på bra på HS. Ja. Vad ska vi göra det? Fuck. Jag säger att jag har varit väldigt tyst den här matchen. Jag kanske måste börja prata med er. Boosta. Oh, det är liksom mina känslor. Jag kanske kan inte boosta, vänta. Ja, jag tror fan att de kommer pusha med den. Nu grabbar. Jävligt roligt smart. Hur mår ni? Hur har ni efter? Det är bra. Det är bra. Åh, en är jättelåg. Jättelåg. Kan du boosta mig? Jag tar den. På sockerbit. Nej, okej, han är minus 40, men ändå. Vad kan du ha? En är kvar, en har sockerbit. Jag dödade Connector. Han står i sight, mitt på sight. Gå, pika inte med bomb, lugg under den. Jävla han flög. En gick upp high, höger. Ja, mitt på site 50 minus. Mitt på site 50 minus, Ambus. Nice smoke. En går upp höga. Jag skulle tricka lite. Men det gick det. Höger. Jag bara väntade på att han skulle komma höger, men han vill inte visa sig. Skulle också gjort. Jag drar av det. Droppa Ambus, någonting. Köp teknik här, Ambus. Tech9 eller någonting. Ja, så droppa honom typ en P90 eller något. Jag droppar honom på stället. Hallå, jag pikar BM, jag får enter, kör vi. Alltså, är Filip äcklig eller? Jag gav han 100 spänn. Och han bara, jag har inte alls fått den 100 spänn. Jag bara, äcklig Filip. Vem? Filip, vad har han? Vad har han? När går den 100 spänn? På gymmet! Alltså akta, du kan ju bjuda av. En är higher, nu vet du det. Nej, jag kan. Ja. Oj, oh, right. En squeaky låg som... Bra. Alltså, wow, vad han... Ja, han är mid också. Sitter och håller mid. Nej, han är på gå in i planta, Hur fan kom han squeaky? En är på... Jag laggar. Ja, jag märkte det. Det är inte så. Upp.
Jesus. Hur fan kom han in vänt? Ingen rörde ju, eller vadå? Ja, Hampus måste ha missat honom. Va? Nej, men jag var ju död. Nej, men innan du dog. Så kom han in vänt. Okay. Jag var bara i mid 2 sekunder, sen dog jag liksom. Vad kör vi? Ut av, eller? Ut av. Är det min? Vad händer? Vi går ut av. Ska alla köra här? Boost då? Ja, så vi borde vänta på push, alltså. De kommer vara vilda efter en stund, så vi har inte provat dem lite. Alltså det där funkar lite. Ja, nu. Så han träffar alla skott. 2 mil. Jag vet, alltså legit alla skott. Hade du en pistol, sa? Nej. 2 mil. Jag köpte ändå ingenting. Du var inte alla gå här, grabbar. Tänk fan pusha mig. Låt dem. Vi gick ju springa ut där och hoppas på att de stormar av vidare så missar sitt skott. Kommer bakom. Ja, vi tar dem då. Vi låter dem pusha och döda dem. Då. Bra, kolla. Nice. Ja, han är död. Main också, tror jag. Ja, ja. Det ligger ju vapen eller någonting. Så att du får ta bomb, du har läge uppe. Jag har AK. En är på site. AVP på site! Jag flash. Det står en vid bilarna där. Försök pusha det, det är en AVP-kod och en vid bilarna där. Vänta, men ifall, varför går ni här? Inte på mig? Ska vi ta den? En AVP läggad med dig. Nej, satsa, eller... gå och skicka. Bra, gå och skicka. Jag kör. Han är blind, kör. Han är blind. Ja, kod. AVP satt, det är bara att köra. Det var en pant. Bra, lägg pant. Vad gör? Jaha. Det ligger en AVP där om du vill köra den. Jag flög till helvete. Activating the bomb. What the fuck? Oh, han är dålig! Oh, what the fuck? Oh, ja, vi fick 4 kills på plant i asbra. Ja, jävla snygg HS. Tack. Fuck alltså. Vad gjorde han? Han träffade många skott. Det var det han gjorde. Tänk om du hade hållit planten i det normala stället. Då hade du säkert vunnit det. Alltså. Ja, eller om du hade släppt planten. Bam, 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 bam. Spray, han var ju typ en halv meter ifrån mig. Kan man ens missa skotten då så? Alltså hunden Molle, vi går inte middag så han står där med AWP. Nej, vi borde typ köra B och så. Ja. Jag smokar honom ju bra med mitt smok. Om han gör vi måste smoka bil på A för det är där han befinner sig sen. Ska jag försöka ta en entry? Ja, jag är legal. Alltså jag visste att han ska stå där, MBK. MBK än. Ja, alltså jag börjar redan med 17 AP. 17 defs, 17 AP. Innan han står och siktar in MBK. Sepp, du skulle kunna locka ut ett skott. Jag kommer med mamma, grabbar. En är kvar. Han är låg. Träffa han en gång. Jag tror att det är inkant i dem. En höga. En död. Höga död. Jag är ett HP. Ut nu, jag. Vänta, jag flashar. Kolla bort. Nej, jag är helt great. Alltså. Oh my god, vad gjorde jag? Vad i helvete gjorde jag? Vänta, där. Hallå, jag wallbangar genom dörren. Jag kickar den. Wallbangar kör. Snygg hund. Det var fan sjukt, jag bara hörde det. Okej, shit. Ja, nu har vi ett klipp att sätta i början. Vilken grund var det? Det var 12-10. Jag går och pikar, vad heter det, main. Så kanske vi kan få någonting där. Ja, de leder ju, vad fan. Alltså. Han står alltid MBK typ. Ska jag elda MBK? Utan så han kommer fram. En elda bil. Ja, men. Oh, wow. Båda failar. What the fuck? Nu elda bil. Va? Hur fan? Vad gör ni med era granater? Vi elda bil? Ja, de äckar. Ni fattar inte. Vi glömde gå in på som vanligt. En där bakom. Shit, min mus växte inte hela vägen. Alltså. Sight, jag är 1 HP. Men va?
En över, över. Åh, oh, fy fan. Oh, min mus gick inte så där högt. Nej, inte min slogi med skärmen. Tangentbordet. Ja, min slogi i skärmen. Oh, jag undrar i min vänstra. Fan, fick jag ens HS underifrån. Skulle någon kunna boosta mig upp i boost? Mm. Gör det som. Ja. Jag kan gå och picka mig där. Ja. Oj då. Ja då. En står höger sida, jag tror de kan inte boosta. Ja, de kan inte boosta, kan inte boosta. Men fan, en är dödde män, en är dödde män. De kan inte boosta, Hampus. Kodda där. Åh shit, vilken mäckare, mäckare. Tryck. Oh fuck, vi ska inte gå in där, gå in där. Jag var det flick. Eller jag går där, jag är toppe där. Kom, tänk på att jag är toppe. Sista A-site, tryck. Flash in. Bra. Alltså hunden är jätteduktig på det här spelet. Han är... Ja. Nu köper de grabbar sakta. Han har spelat hela sitt liv, så vad ska man förvänta sig? Hampus boost. Hur många timmar då? Det är så jävla mycket pengar. Massa du har pengar, eller? Eller vad säger jag? Ja, trade med lite pengar. Samuel, eller Hampus var beredd på bussen. Jag tar bomb, jag pickar B. Alltså vi har inte gått B en enda gång typ. Ska jag bussa? Alltid det med läggande smaken. Ingen är mitt du. Kappa. Jo, en under dig. Jag nejdrar. Under molle. Ja, oh, shit. En är precis under mig. Ja. Aj. Snyggt. Och en. Och hunden molle i connector. Vakta. Eller han är sandbags. Sandboxes. Ja, sandbags. Fredor. Eller storlådan. Och va? Vart är han? Ja, du. Jag kommer hjälpa dig. Jag har ett åklad då. Jag rappar bomben till dig, gör du själv. Det är en AVP där, event. Jag är fett rädd alltså. Kom inte här. Oh shit, vad är det tätt upp med låta, du? Förlåt. Gå. Förlåt. Ja, kom. Sista är dålig. Pusha connector. Planta för mig, typ. Jag går in squeaky. Gå in med. Nej, men jag kör det. Kör squeaky, för det var inte så jättebra plant. Kör mid. Var är mid? Nej, han var inte där. Fuck. Han är squeaky. Eller vad säger jag? Vänt. Han är checkers. Han är ju så jävla. Ja, checkers är han. Just det. Jag lämnar sajt då. Wallbang inte. Wallbang. Jag är 16 HP, jag vill inte utmana någonting. Jag väntar upp. Jävlar vad dålig din mus är, alltså. Det är helt sjukt. Jag dog. Jag hade jävlar vad dålig din mus är, alltså. Ska jag droppa eller? Ge mig en AVP. Det var lite tur. Han på sig är det så. Jag har mest defs. Ja, det jag. Nej, gör också det. Skitsamma. Samma. Gå mid med mig. Flash inte eller smoka inte, jag ska flika. De kommer tro att det är squeaky hela tiden. Ja, jag tror jag. Snyggt, jag går ut. Precis det som är på sin regim. Ingen mer mid, vad jag kan se. Jag fick lock för öronen, skönt. Ja, de har inte smoka på B eller någonting. Jag kan flasha smaka ut. Kom in väntrum, hade. Kom in väntrum. Smakar... En hoppar ner, en väntrum, kanske. En står på site. En är bil. Pusha ut. Ja, en väntrum. Du pushar lite. Ja, jag tog den. Jag hörde en B-site också. Jag har en bil. Flasha B-site. Ja, en bil. En där. Bombat. En till där. Jag är toppe. Vi har B-clear. Han kan vara site. Ja, men vi måste ha bombat. Han är väntrum. På väntrum. P90. En är bil. Varför ingen bomben? Ja, ta bomb, gå. Wow, dinkar mig direkt. Sapp, kör kniv. Ta kniv, fort.
Han är, jag tror han är connected typ eller något sånt där. Ja. Ja, bra. Wow! Du hade detta, det hade varit. Vad drar snabb piken? Så alltså, kan ni ta det, båda ni lovar för de grön. Nej. Nej! Jävlar alltså. Han är highway. Steppa inte. Oh wow! Ja, han skulle inte, han visste, hörde inte ens mig. Han visste bara, han skulle bara dit liksom. Han kommer att fejka. Skrämsel. Åh, hur fan vågar han? Ja, fan, de tog det. Jag såg ni att jag började lagga? Ja. Precis när jag skulle gå ut. Det är lugnt. Det måste vara mitt fel hela rundan alltså. Hallå, vi kör B. Alltså de är inte bra där. Och de har typ en grabb där bara. Let's go. Jag tar en entry på B då. Ja, ta bomb och kom med oss B. Vi kan ändå fejka middle. Vad fan gjorde bomben i spawn förra rundan? Det var därför vi... Men står alla i... Ja, jag fattar inte. Vi hade hela A typ. Men det var jag slängde bomben så att jag skulle klicka B. Men ingen tog upp den. Skulle vi inte på fejka då? Vad sa du? Ja, den rundan är viktig för vi har inga pengar i ordan. Nej, vi kan inte gå här alltså. Det är, vi är bara två pers. Är ni nära, vad heter det? Ja, jag kollar väntrum. Okay, jag backar och går och kollar mid. Var? Oj, okej. Okay. Han kollar ingenting. Oj, det var på short. Jag kanske pushar B, då får jag en entry här. Alltså, kommer vi gå B? Vänta. Alltså, jag får jättemycket lagg hela tiden. Mm, nu kör vi. Vänta nu. Okej. Okay. Ja, kom en bomb. Tryck. Kom med bomb. Tryck. Snyggt. Okej, okay, wow. Vänta. Nej, alltså jag laggar hela tiden. Vart? Vad heter det, bil? Och? Det var allt jag såg. Jag dödade den andra. Vilken jävla tajming alltså. Alltså en och en halv sekund tidigare så jag hade tagit den alltså. Eller var allt sett då? Jag laggar hela tiden. Den här rundan är jätteimportant alltså. Hampus. Ska du droppa eller? Ja. Kör B. Ja, han ska droppa eller? Go B. Kör lite säkert tjej. Lite på avstånd. Fan alltså, vi hade 14-12 typ. Alltså. Kom B grabbar. Vi kan gärna tänka vad de kommer. Okej, ingen släppar, ingen släppar. Tack, de flashar in här tror jag. Vet du, visa att vi hör liksom. Okej, fortsätt nu. De är en kvar. Nej, min mus fastnar totalt alltså. Shit, den är shit. Jag smakar ner det. Jag håller vänt. Det var Shin boys. Man eller mus. Jag backar till P. En här i hörnet! Min mus fastnar igen alltså! Bra. CT. Två stycken. Jag flashar lower. Jag med. En är höga. Jag håller nere. Nej, båda inte där. En kommer vänt. Bra, sista vänt. Bra. Vänta. Missa. Gå lugn. Han sitter i väntrum. Längst ner i väntrum. Skålbarn. Bra liv. Tar vi 6-14. Fan vad långt game alltså. Ja, jävlar. Jag tar gärna en AK-sapp. Yes. Ty. Hampus, köp. Jag vet, jag måste hålla på med fil i bilen. Han är tomt nu. Han ringde mig. Alltså, jag nästan dött varje runda, vi fan. Han behöver, vi ska fixa Eppelios lite. Och han håller på med massa... Kan du boosta? Ja. Flashar över dig. Han pushar! Pushar!
En är squeaky. Jag tror den här inne. En är vänt. Vänt mig. Vad ser du igen, Dian? One vent. Watch out, vent room, vent room. Vent, vent, vent. Vent, bra. Behind you. Behind you, in vent. Green. One upper with TVP, come to there. Green, vent. Oh, flash. Det är toppe, typ. Skulle vi verkligen gå då? Bra grabbar, kom igen då. En till. Easy. Vänta. Fan, fint game. Jag kör upp. Förutom min mustax. Jag måste prova. Alltså min mus är ju helt crazy bananas. Alltså jag fattar inte, jag kan ha 33 kills. Nej, men du är galen. Om molotov och bomben så har han inte kaninen där på. Jag ska dö med bomben alltså. Vänt. Det där är min. Asså alltså, jag dör av honom, fy fan. Fuck jag dig. Jag är så jävla ivrig på kills alltså. Jag rankar inte, wow alltså. Ja, inte heller. Men ja, gott folk. Om ni tyckte det var bra så glöm inte att lämna en like. Ja. Ni, om ni kollar till hela videon får ni jättegärna kommentera vad ni tycker om det där rankingsystemet. Jag tycker det är både bra och dåligt. Men det är för typ, bra. Man går till mitt och rankar. Ja, allt för det är så bra. Hej då.